Nej, du med. Ja, det är ett väldigt grannlaga jobb. Nu mot folk, nu är det några som är riktigt nervösa. Det är en premiärtävling. Men en lycka fantastisk. Det är utvecklingen, det är ju stort och skript och liksom allting i vinter. En finaktalien, den här gamla duetten för många år sedan hade en vanlig tryckmotor på. Uppe i den stora klassen ordentligt kan säga. Det är en kristen Hemi Reis-motor som gäller. Det är lite liten och 500 meter bil som man lägger på 496 tror jag tror. Och drivmedlet är alkohol, det är så miljövänligt att man till och med kan köra inomhus. Ja. Man kan dricka det också. Man brukar inga dumt och så skjuter man ur. Jag vet inte hur hårt du har ställt den här, men 12-15-18 får du hämta. Lite för respektfull körning.